att prova, ja. Inga burkar och ingenting kör du utan, nej. Nu. Åh, vad fint han gick ut. Jättesnyggt! Han såg inte den. Hon gjorde det helt ovallat och det var riktigt snyggt tyckte jag. Utan att han har gått sträckan innan eller något sånt. Det var jättebra. Han fattade vad han skulle göra, det var ju rätt. Det syntes ju. Hur är det hon började med det, Rolle, med detta? Hon hade något target, eller vad hade hon? Ja, just det. Så körde hon fram tillbaka, fram hunden till den, och så stoppade han på en godisbit i. Ja, ja, ja. Så kallade hon. Och så när hunden vände sig om så började han med en till. Va? Ja. Och så vände hon om igen för. Ja, men det är ungefär det som vi kör då ju. Ja. Gör ni det själva eller? Nej. Nej, ni lämnar bort. Ja. Gör du det, Eva? Ja, jag själv. Kom. Kom. Kommer jag nyväst igen? Jaha, han säger kom så väl att inte de ska få... Jag vet. Ringa själva och roa sig. Ja, jag tror att det är det. Vad duktig. Ja, det tycker jag målar.